God morgon och det är lördag idag. Vi är barnlediga och vi njuter. Eller vi och vi, som ni sett, så försöker jag väcka Marcus så att han är på väg här nu. Vi ska ut lite idag, vi ska kolla på lite stativ och så. Så det förenklar för mig när jag ska vlogga. Har mys lite med Bassa på morgonen, fixat mig. Ska byta om dock ju. Kan inte gå och springa hundar in. I min morgon. Den lever jag i här hemma. Det är så himla skönt. Så vi ska ut. Solen skiner. Vet inte om vi tar en lunch ute.
blir det säkerligen. Ja, vi ska bara njuta av varandras sällskap. Ja, ha mysigt. Sola lite. Till nät och nät. Kanske Elgiganten. Ja, lite sådana små ärende. Och såklart får ni hänga med på det. Vet inte vad som händer ikväll. Men vi tar dagen som den kommer. Vi är inga planerare. Så är det. Så häng på! Så, nu är vi på G. Äntligen. Efter ni såg att jag försökte väcka Marcus så tog det ungefär 2 timmar till. Jag studsade upp. Nej, det gjorde han klart inte. Gjorde. Men nu är vi på väg. Och var ska vi först? Fotboll! Yay! Linneborg, Vellinge. Let's go. Sista halvleken. Ja. Så det är nummer 1. Sen är tanken att vi ska kolla på lite utrustning för min vlogg. Ett litet stativ hade varit jättebra. Och, det är inte dyrt va? Det är superdyrt. Och jag är värd allt. Men, och sen en liten lunch. Och kanske även... En döner. Va? Döner. Nej, tack. Ingen döner här inte. Och även kanske bilen ska få lite kärlek. Den är väldigt, väldigt smutsig. Men jag har också fått höra att snön ska komma. Snö? Nästa vecka. Så det känns ju sådär. Men solen skiner, vi är superglada för det. Man får vara glad för det lilla, vi är barnlediga. Och nu kör vi, eller hur älskling? Ja, ja, ja. Jag är taggad. Yay! Mest på fotboll. Nej. Och lunch. Okej. Okay. Ja, det spelar ingen roll. Stativ. Jag hänger med. Ja. Ja, men det är bra. Du är backup, eller inte backup, vad heter det? Sånt som följeslag. Du behöver stativ för jag har kramp i min arm här. Ja, men då stänger vi. Vi ses på Lindeborgs, är det IF? IP. IP. Om det är idrottsplatsen. Yes. Yes. Okej. Okay. Hej så länge. Efter något stativ här till mig. Marcus, jag framför och försöker hitta och jag. Ser så ut. Jag är precis ätit så jag är helt proppmätt. Men vi får väl se. Jag borde vara här med mobil till behöven kan man ju tycka. Sån här hade ju varit bra att ha till mobilen faktiskt. Eller inte mobilen i bilen. Faktiskt. Men det är inte riktigt den jag letar efter. Bara massa mobilskal. Där, titta. Det var den. En sån till bilen. Ska en sån? Tre ben? Mm. Ja. Nej, men jag letade på nätet och där hittade jag. Har du inte så man kan knappa på datorer? Jag vet inte. Eller så får vi fråga.
Detta kom på bilen enbart. Mm. Alltså det är bilen alltihopa. Ja, men behövde ju en sån också i och för sig. Men det är inte det som är prio ett. Jag skulle visa. Dessa blev det. En typ, vad ska vi säga. En som kommer bli 1,20 cm. Och en liten pinne så att säga. Så att jag kan ha den när jag är ute och vandrar och dylikt. Marcus ska hitta lite kattgodis till våra älskade små kisar. Även kattmynta vill vi ha, men jag tror inte det finns här på Willys, ser inte ut så. Men de där uppe älskar de ju. Ja. Köp gärna lite, några stycken liksom, så att vi har hemma. Det är kattmjölk. Men de är inte så jätteförtjusta i det. De är ju rätt så tråkiga när de kommer till godis just. Nu måste vi nu åka till en djuraffär. Ja. Här har vi min favorithylla, alla dagar i veckan. Jag kan aldrig riktigt bestämma mig för vad jag vill ha. Eller så är det runt hörnet här. Ja, det är lika bra att köpa dig en geisha idag. Geisha. Ja, där är karamell sisalt högre upp där. Nej. Ja. Ja, det är på andra sidan tror jag. Det jag vill ha. Vad vill Lina ha? Det är så mycket att välja på. De är mina favoriter. De. Sen sån. Är du nöjd? Okej, okay, då tar vi en sån också. Sen är jag nöjd, jag med. Kom till. Här och jag tänkte unboxa denna för att kika på den. Just nu så står mobilen faktiskt på det nya stativet, eller den här som jag tänkte använda mig av när man är ute och går och så. En liten kort pinnaktig, jag vet inte riktigt vad man kallar den. Superny den så länge med den. Nu ska vi kolla in den här. Allting är ju så inplastat nu i tiden. Tänker inte alls på miljön. För det gör jag också ofta. Faktiskt. Där har vi ju den som mobilen ska sitta fast i alla fall. Den här är ju ganska så bra, för på sommaren så ser vi ute ganska mycket och grillar och ute på utflykter och ja, alla möjliga, och då är den ju superbra. Den kan ju bli 120 cm, alltså en och en halv, eller en och en halv, nej men 1,20 helt enkelt. En robust grej faktiskt. Och så sätter jag ju såklart fast mobilen här uppe. Och sen, nu har jag ju inte läst beskrivningarna. Men här öppnar man upp på alla tre då just naturligtvis.
Så, och så då kan jag bara förlänga den hur högt jag vill ha den. Så att jag menar den här. Och sen så då, ja, alltså superbra. Jag är supernöjd med dagens inhandling. Och det kommer underlätta jättemycket och det blir liksom bättre kvalitet på mina vloggar och mina videos jag har överlag. Och det är ju det jag är ute efter och det är det jag vill såklart. Jag skulle bara visa denna. Vi är hemkomna. Marcus har satt igång kaffe. Så fort det är klart ska jag dricka det för jag är så himla kaffesugen. Kan tänka mig att vi sätter oss och spelar lite säkert här, drar igång lite streaming. Ingen aning, men troligtvis. Ja, som ni såg så köpte vi ju även kattgodis så att Marcus brukar ja, vilja ge dem det. Så att det är väl det som står på tapeten här. Så kitterna får godis. Wow! Grymming! Har ni sett Marcus tröja? Man ser dammet så. Ja, jag vet när de hoppar. När solen är inne. Men du visar din tröja lite. Vadå? Masterpipe 83! Snygg, fick han en julklapp. Wow! Oh, on top of each other. Huh? Yay! Så de är helt snöriga. Så, nu har ni fått vara med en dag. En barnledig dag. Vi har varit ute och fixat och haft oss lite. Dagen är inte slut, men jag tänkte avsluta vloggen här för denna gången. Jag hoppas att ni har gillat den och att kvaliteten blir bättre och bättre. Det känns som att jag börjar komma in i det mer och mer. Och även Marcus känns mer bekant med det. Liksom. Det är inte så lätt det här att filma och liksom, ja, utan att det ska bli klyschigt och så. Man vill ju ha det spontana liksom, och ofta ser man ju inte där med kameran just då. Så där är lite att öva på. Men det känns bättre. Det är lördag som sagt och vi är hemma och vi ska få bli hemma. Det blir lite gaming. Ja, och lite så. Jag ska även sätta mig och redigera så att vloggen kommer ut här redan idag. Jag tycker det är så himla himla roligt. Ni får gärna kommentera. Ge mig lite konstruktiv kritik, vad ni tycker och tänker, vad kan bli bättre, vad är roligt att höra. Har ni några frågor, ställ gärna dem också, så besvaras de i nästkommande så att säga. Ha det superbra, ta hand om er. Ciao ciao.